Då är vi i herrarna i vattnet och vi förbereder start för hit nummer 20 av de 24 vi ska simma. Och vi är på väg ner mot räddning 50 meter. Det är bana 4 som vänder först. Aron Wåhlström, Landskrona, 28-22. Sen följdes av bana 6, Ola Bratt på 28-48. Och så vänder vi vid 75 och så har vi sista längden hem. Det är bana 4 som utgör av bana 5 här. Vi har en jämn kamp in mot kaklet och det är bana 5 med Veine Högberg, S75 som vinner på 59-28. Före Aron Wåhlström, Landskrona på 59-58. Och på